Hej, jag heter Anna Lundman och jag är chef på trafikenheten i Stockholm. För oss är det viktigt att jobba med en jämn könsfördelning bland våra medarbetare. På trafik till exempel så är vi 50% kvinnor och 50% män. I övrigt så är det viktigt att vi jobbar med utmaningar i det dagliga arbetet, att vi har en god sammanhållning på jobbet och att vi hittar en balans mellan privatliv och arbetsliv. Kanske är det därför vi har 30% kvinnliga medarbetare och att 34% av våra chefer är kvinnor.